Den tidigare statsministern Ingvar Carlsson kräver nu, precis som flera överlevande från Estonia-katastrofen, att regeringen bör offentliggöra om det var militära transporter på passagerarfärjan Estonia vid förlisningen. Jag tycker att det hade varit bra att ju tidigare man hade talat om det här, desto bättre hade det varit och då hade risken för konspirationsteorier minskat. 2004 avslöjades ju att det svenska försvaret hade använt passagerarfärjan för hemlig införsel av militär utrustning från Ryssland. Och Lennart Berglund i Sätare är ordförande i stiftelsen Estonia offren och anhöriga. Lennart, hur reagerar du på Carlssons krav nu? Ja, för det första kommer det ju alldeles för sent. Det här skulle han ha sagt när han satt i regeringen och var statsminister. Men det är klart, vi ställer ju upp på allt sånt. Vi vill veta vad som har hänt. Så du tycker också att regeringen bör offentliggöra det här? Ja, framförallt tala om vad som finns i Säpos och Musts arkiv. För att vi har begärt att få ut handlingar och vi får inte ens veta vad som finns i arkiven. Varför tycker du det här då? Ja, det är jätteviktigt. Det är så konstigt. Det finns ingen förklaring till varför Estonia sjönk. Och vi tror ju att det är något som har hänt som inte vi ska få reda på. Så att vi tror ju därför att det ligger något hemligt någonstans. Så allt sånt här är bra för oss. Ja, Ekot har också fått bekräftat att information om transporterna fanns hos regeringen i Försvarsdepartementet 1994. Men både Ingvar Carlsson och Carl Bildt förnekar att de kände till det här. Alltså, du var inne på det i ditt första svar där att du tycker att det här kommer för sent från Ingvar Carlsson. Hur tycker du att hela den här grejen har hanterats genom åren från de här? Ja, det är ju bedrövligt hur det hanteras. Vi hade fått ett avslut på Estonia för 25 år sedan om man hade gjort rätt från början. Och det innefattar den här hemlighållningen av saker som om vad som har hänt helt enkelt. Men varför tror du att Ingvar Carlsson går ut med det här nu då? Ja, det undrar jag också. Men det är ju åldern kanske. Han tycker att han kanske vill hjälpa till på något sätt. Vi har ju fått personer i etiska rådet har ju kommit ut och sagt att de känner att de har blivit lurade och skulle gärna vilja se en ny utredning också. Så att det är många som var inblandade och som många av man har gjort och det är klart. Om man nu har dolt något som kan förklara förlisningen, då är det ju riktigt illa. Det säger alltså Lennart Berglund i Säter, ordförande i stiftelsen Estonia offren och anhöriga.